Ing-Marie Müller-Uri hade en idé hon ville genomföra. Hon skulle också lyckas. Hon köpte ett slott och i ena stenladorna här så byggde hon ett mejeri. Och där tillverkar hon ost. Vi är i Skottorp i Halland. Ligger på gränsen till Skåne. Och nu ska vi gå och se hur man tillverkar ost. Skottorp slott är Sveriges bäst bevarade empirslott och mest berömt för att Karl XI gifte sig här den 6 maj 1680 med Ulrika Eleonora av Danmark. Idag finns mejeriet i det gamla stenstallet. Ni har ett publikt mejeri får man säga. Hur tänker ni med det? Vi tänker väl att vi vill förmedla den här... visa helt enkelt hur det går till att göra ost och även förmedla också att det ligger mycket handarbete, det ligger mycket kärlek bakom att göra ost för att den blir inte bra om man inte hanterar den på rätt sätt. Och det som många reflekterar över när de kommer hit är liksom att oj, hanterar man en ost så mycket innan den är på matbordet och så är det. Mm. Mm. Men det är mejeriet är ungt, men ni gör ostar med traditioner har jag förstått. Ja. Vad har ni hämtat traditionen? Ja. Vi har hämtat delar av traditionen för vi har ju några andra sorter med. Men de här som har blivit väldigt populära och som av många gillar i trakten av nostalgiska skäl, det är ju framförallt den här, har så vackert namn också, Ambrosia. Det betyder ju gudaspis. Den osten har ju försvunnit under 20 år så det är därför många då välkomna den igen. Mm. Och det som är kul, extra kul, det är ju att vi har haft användning, eller vi har köpt den gamla mejerichefen och ostmästaren som har hjälpt oss här nu på ungefär ett halvår. Och från? Från Wallberg och han heter Stig Johansson och han är bara 75 så han har mycket kvar att ge. Och han har verkligen gått in i det här med själ och hjärta och så att han har inte varit nöjd förrän osten har blivit bra. Och det är ju precis det. Det är det som också är kultur i det hela tycker jag. Mm. Och framförallt matkultur då, att detta är en riktigt, riktigt... det är kul för det finns här i trakten. Och nu ska vi gå till gårdsbutiken som ligger i det gamla slottstallet. Här ska vi smaka lite spännande ostar som tillverkas av gårdens färska mjölk. Mm. Och nu står du här med en Ambrosia som ni kallar för special här. Skottorp special, ja. Och det som är speciellt med den det är att man precis i början av lagringen kittbehandlar osten. Och det är det här lite danska. Men vi gör inte det så mycket som just dansk ost därför att den liksom blir kvar och fortsätter att mogna. Utan här tvättar vi bort det här kittet efter några veckor. Får bara den här touchen som du känner att den doftar. Mm. Ska vi smaka på den? Det gör vi. I och för sig, om jag nu ska ha en lektion här. Så egentligen så ska man ju börja med de mildare sorterna. Okay. Och sen fortsätta. Gör inget. Men ska vi börja med de milda då? Vi börjar med de milda. Vi slänger den. Och då är det grädd, för den är ingen kittbehandling utan det är en vanlig mild ost som ändå är tre månader ungefär. Ja. Då tar jag en liten bit eftersom det är grädd. Ja, det väljer du själv. Mm. Det väljer du själv. Men kan man prata om smak på en gräddost? Absolut. Kan de smaka olika gräddostar? Ja, alltså de utvecklas ju hela tiden under tiden de lagras. Så det finns många som köper en mild ost och kanske lagrar den själv hemma i ett år eller så. Okay. Till julen efter. Gör inget om osten blir gammal. Strunta i de här datumen som står. Faktiskt. Men det enda man ska tänka på då det är att man ska ha en ost som är gjord i den förpackningen. Då, som en 2 kilos hushåll eller en gräddost som också kan vara lite mindre. Då. Kan man lagra den och sen kan man kalla en Liljedalsost istället. Ja, eller vem som helst ost. Vad tyckte du då? Jag tyckte den var god. Den väcker lite barndom hos mig. Sådär. Det är typiskt som nybörjarost. Ja, nybörjarost. Nu vill vi in på något mer avancerat här. Nu börjar vi. Då hoppar vi över till den här som är då special. Och det är den som är lite kittbehandlad. Mm. En doft av Danmark kan man säga. För det är dansk. Ända i Halland. Eller hur? Över åsen till och med. Ja. Och den, och fördelen just när man smakar ost är ju att den ska vara tempererad. För det gör så väldigt mycket. Så den ska inte vara kylskåpskall egentligen. Utan vi låter dem ju ligga framme lite grann. Och, Ja, det doftar lite Danmark. Eller hur? Ja, det gör verkligen det. Det fast öl säljer vi inte här. Nej.
Mm. Och sen är det ju egentligen så också att man nu ska, det är lite som med vin, att man ska liksom helst låta det snurra runt i munnen och verkligen, ja det gör inte om det låter när man smakar. Okej. Okay. Smaka lite så. Det låter gott det här, skulle jag säga. Eller det smakar gott. Också. Häftigt vad ost kan smaka annorlunda. Olika. Och annorlunda. Ja, precis. Mm. Och det som är kul här är ju att det är bara mjölk från gården. Så att det är extra roligt, tycker vi att det är. Ja, verkligen. Mm. Korna står där ute och här har vi osten. Mm. Och bakom glasväggarna där så ser vi när de tillverkar osten. Mm. Det är häftigt. Nästa gång hälsar vi på hos en fårbonde på Kullahalvön.